Regeringen och oppositionen har kommit överens om att snabbutreda något som regeringen redan har beslutat att snabbutreda. Nämligen hemlig dataavläsning. Det handlar om att installera spionprogram och trojaner på folks datorer, telefoner, plattor och servrar. Så att staten ska kunna spionera på allt som görs i hemlighet. Detta är naturligtvis en kraftig kränkning av människors rätt till privatliv. Datainspektionen säger nej. Advokatsamfundet säger nej. I princip alla som bryr sig om människors rätt till privatliv säger nej. Det är därför man ska utreda frågan. Och sedan snabbt behandla den i riksdagen. Så att folk inte ska hinna reagera, göra motstånd eller sätta käppar i hjulen. Snabbt, snabbt, snabbt tänker man inskränka svenska folkets rätt till privatliv. En gång till.